Här är ett räknehäfte och ett skrivhäfte till Petra. Och ett räknehäfte och ett skrivhäfte till Peter. Det var ett himla knåpigare, må du tro. Och vad lite det. Penna, linjal och suddgummi. Och vilken liten penna. Ska du lägga det i bänken? Ja. Har du några stolar? Vad kan de sitta på? Titta. Och vad fint. De fick jag till mina dockor. När jag var en liten flicka. Ska vi sätta ner dem på golvet? Ja. Mm. Och så skjuter vi in stolen. Så där. Där står de bra. Shh, tysta nu då. Kommer de inte snart? Jag ska gå och veta när de kommer. Nu kommer de. Jag tittar, vad fint. Egna hängare. Jag undrar vem som har gjort de här hängarna. Ja, jag vet inte. Är det fräken, tror du? Ja, kanske det. God morgon. God morgon. God morgon. Åh, är det verkligen våra? Ja, visst. Det är vaktmästare Karlsson som har snickrat dem. Så varsågoda och sitt då. Åh, en riktig bänk. Titta! Suddgummi och penna! Öppna bänklocket. Titta, Peter, vad som ligger i bänken. Titta, Frisse. Ett skrivhäfte. Och ett räknehäfte. Ja, för nu ska vi räkna. 3 + 5 = 8. Bra, Petra. Då har ni bara ett tal kvar. Och det är ett tal med minus. Klarar ni det lika bra? Och då ska vi se om Peter är lika duktig. 7 - 5 är lika med... 3. Han räknar fel. Nej. Det blir 2. Du får försöka igen, Peter. Går det säkert bra. Jag tror att det är lite på. Just det. Vad duktiga ni är. Ni är verkligen duktiga att räkna. Det blir nog ett fint betyg till jul. Wow!
Att det är skola imorgon. Vi är inte ute för länge nu. Nej då, mamma. Ska vi gå nu? Nu ska du få se något som ingen av storfolket har sett.